Meningen med vår bandag är att du behöver inga förkunskaper alls. Du kanske inte har kört på banan överhuvudtaget. Du behöver inte ha någon snabb bil heller, utan du kan ta din, ja, det är faktiskt en Skoda Octavia som du åker nu. Samtidigt kanske som en Nissan GT-R då, som ju går väldigt, väldigt, väldigt fort. Men det kan ju vara så att ingen av dem har kört på banan förut. Och då kan man komma till Tingsvärlds bandag och lära sig grunderna, både i teori och i praktik. Har vi ljud? Har vi ljud? Har vi ljud? Hej och välkomna till TV Mantorp. Här har vi då... Nu kommer jag fan inte ihåg vad det hette. Hej och välkomna till TV Mantorp, där Teknikens Värld har Track Day. Och vi träffar Peter Strand som faktiskt idag har fått skjutsa världsmästaren Alex Danielsson. Hur gick det, tycker du? Ja, det gick bra faktiskt. Han fick åka med för att kolla spårvalet och lite sånt där. Och han naturligtvis hade ju lite att säga till om. Men fantastiskt flyt i körningen efter att han åkte med. Och han verkar inte åka rädd, blev ledsen och började gråta. Nej, han ville kliva ur lite tidigare. Jag vet inte vad det betyder, men... Du åker ju Alfa här, säger jag. Ja, Fiat. Jaha, det var inte din. Nej, det där. Du står och lutar mot andras bilar. Jaha. Jag repar lacken på Alfa. Ja, du har den fräna Fiaten. Ja, den är silver. Ja, är den, den är ju skitfrän. Han småfifflar lite grann med den här sportfiaten som man har. Nu ska vi få höra allting här i detalj. Oj, jag minns inte. Men det är en ny turbo, kulagrad turbo. Andra skivor och så bättre intercooler. Grövre krängare bak. Så lägre fjädrar. Så är den ommappad och R-däck. Kamberjusteringsbultar. Kamberjusteringsbultar. Andra belägg. Andra bilsteindämpare. I could go on. Nu ska vi gå och antasta Nissan GT-R-ägare. Jag vill ju ha en Nissan GT-R. Nu ska vi höra hur han har gjort för att få sin. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Men jag har bestämt mig för att behålla den i alla fall. Jag vill en till Nissan GT-R-ägare. Jag tycker att det är fruktansvärt orättvist. Jag vill höra vad du har gjort för att förtjäna en Nissan GT-R. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är orättvist. Livet är alltid lite orättvist på såna här bandagar. För oss som inte har såna där bilar. Du tycker inte att det är kränkande för oss andra som inte äger en GTR? Ja, men din tid kommer, det kan jag garantera. Äntligen, tack. Här har vi Ruben Börjesson, Teknikens Värld snabbaste racerchaufför. Ja, just det. Idag har jag faktiskt varit där på förmiddagen. Nu kör jag i alla fall så det ryker, visst jag. Det var du som körde den där gråa hårtorken, Audi RS7. Just det, som alla vill åka med i. Om du får välja fritt, vilken av alla de här bilarna? Ja, men det är nog en sån där Nissan. Han vill också ha en Nissan GT-R. Ja. Det är jag och Ruben. Ja, just det. Men jag har ju redan sålt mitt hus. Ja, men förutom allt det här roliga, så har vi liksom låtit ögonbrynen växa ihop lite och snackat allvar. Vi snackar om vinterdäck, mycket snack om vinterdäck, lite ny lagstiftning. De här tre olika typerna som finns att välja mellan. Vilka är bäst för just dig? Sådana saker har vi gått igenom. Sen har vi även fått lära oss en hel del om barnsäkerhet och R-däck. R-däck, första gången som vi snackar om, väldigt aktuellt i just det här forumet. Här har vi en kille som är rädd för att bränna sig lite grann. Du har tagit på dig racerbilsoverallen, säger jag. Ja. Har du en lätt antändlig bil? Hoppas inte det i alla fall. Vilken bil är det då? Porsche 997 GT3 RS. Gud vad fin bil. Men ni har alltså varsin M135, va? Ja. Det är alltså BMW Club Sweden här som ute åker. Ja, det är en riktig åka bil. Har ni kul då? Ja, det går inte att beskriva. Du är faktiskt den fränaste golfen av alla här. Vad är det för någonting? Ja, det är en gammal golfetta, årsmodell 1983. Och sen lånar du ut den till en tysk stylingfirma, eller? Nej, det råkade faktiskt bli hemma i garaget. Så när jag körde ut så sa alla andra att jaha, du har ju satsat på tysk stuk, säger jag. Det visste jag knappt vad det var faktiskt. Men den går ju otroligt bra, ja, har jag sett på banan. Ja, det var första gången. Jag hängde ju med många av de här bilarna alltså. Erkänn att din högsta önskan är att köra ifrån en Nissan GT-R. Jag körde faktiskt om Porsche det här varvet. Bra. Här börjar vi närma oss Mercedes Team Sweden. De håller på att kolla om det finns någon motor kvar här fram. Om det finns någon olja framförallt. Det är det vi ska kolla här.
Ja, de har ju en tendens att dra olja de här bilarna. Aldrig, inte en Mercedes. Här sitter ju alltså ett förkrängningshämnarsdag. Blankt och fint. Vad har du egentligen den där krängningshämnaren till? Den har jag, ifall jag blir arg på min co-driver, då skulle jag loss den och så slår jag honom med den.